Den här uppgiften då, hur många gånger större är arean i verkligheten än på bilden? Här behöver jag faktiskt inte räkna ut någonting, utan jag kan gå på den här längdskalan och på så sätt räkna ut areaskalan. För areaskalan på den här uppgiften talar ju om hur många gånger större det här föremålet är i verkligheten jämfört med på den här bilden. Och då är det så här att areaskala är lika med längdskala upphöjt till 2. Så vår areaskala då är då lika med 1 delat med 1000 upphöjt till 2. Och då får jag 1 upphöjt till 2 som är 1. Och så sen 1000 upphöjt till 2. 1000 gånger 1000. Det är 1 miljon. Sådär. Så 1 på bilden är alltså 1 miljon i verkligheten. Så det betyder då att den här arean i verkligheten, den är 1 miljon gånger större arean på bilden. Så svar här. Arean i verkligheten är 1 miljon gånger större än på bilden. Sådär. Så då slipper vi hela proceduren med att mäta och räkna areor här.